Födelsedagsbarnet. Tack, ja, klarar du den då? Ska se. Ja. Men är det... Ja, det gick! Applåder och visningar. Men det är lite mer än ett år, va? Det är lite mer, ja. Det är 20 år till ungefär. Är det 21 år du fyller? Ja, tänka sig. Tänk vad flickan har vuxit. Ja. Ja. Hur är det att fylla på julafton? Det är väl ingen vidare? Då ska man ju ha en massa andra paket. Nej, det blir lite mycket, det blir det ju. Av det goda? Av det goda, ja, precis. Ja, vad har du fått? Ja, vad har jag fått? Jag har fått en jacka och en kandelaber och lite olika. Jaha. Ja. Ja. Om du skulle önska dig någonting inför 89, artistiskt, vad skulle du vilja ha för paket då? Då skulle jag ha ett paket med massor av jobb. Ja. Skulle verkligen vilja jobba mycket. Ja. Jag tycker jag har varit alldeles för mycket ledigt det här året. Ja, utlandet? Ja, utlandet kommer satsa hårt på det. Las Vegas? Ja, inte Las Vegas direkt. Inte. Ta väl England kanske i första hand. Mm. London, ja, stor scen där. Ja, det får vi se. Titta i paketen vad det finns där. Ska jag göra det? Ja. Går du giftas tankar? Ja, tankar, men det är väl, ja, se. Titta på det här som kommer här, Pernilla, så kanske slår de tankarna i rågen. Jaså?